Ja, men tjena, tjena, nu satt man igen tillbaka igen. Ja, i den här videon har jag ju kallat Klimp till köttsoppa. Och du till dig som frågade, Elaine, säger jag, du frågade om jag visste hur man gjorde mjölkklimp. Och som jag har sagt så har jag aldrig, vi har, eller vi ska säga, jag har aldrig sagt utan jag säger bara klimp till soppa. Och när vi gör det här på skolan, vi har gjort det några gånger faktiskt, och det blev bestämt att vi skulle ha klimp till soppan. Och då har vi inte kunnat gjort som det jag visar idag, att man släppt ner i buljong, utan vi har ju fått gjort klimpen som man gör så att det blir som en låda, och så gräddar man den på något vis i ugnen då. Vi har ju konvektionsugnar så att jag gissar att vi kör med lite ånga och så att det ska likna lite granna på spisen då. Och så fick barnen ta dem en slev då, och personalen dem en slev och släppa ner i soppan då. Och det var många som tyckte att det var jättegott. Men då ska jag visa er, som jag har visat i en video, så den här Klimp till köttsoppan hittade jag i mammas gamla sån här bok. Jag visade den tidigare. Ja. Och så det är det receptet jag följer idag. Och den här är ju Den här, det här receptet är ju jättegammalt. Och hon har skrivit in det på en extra lapp här. Men i alla fall så i det här receptet, så jag har inga mängder på hur mycket det blir. Därför att jag har tagit en sån här slev, jag ska lyfta upp den för att man bränner här så. En sån här slev, den får väl ligga här bredvid. Det beror ju på hur stor klimp man gör. Och när man kokar klimp så då ska man ju koka tills den flyter upp. Det är lite som kroppkakor och palt. När de flyter upp är de klara. Kroppkakor brukar man ju ha lite, koka en liten stund när de har kommit upp till ytan. Men klimpen behöver man inte. När klimpen kom upp, då är den färdig. Det här receptet tar vi av med de här obligatoriska glasögonen. Det består av 2,5 dl vetemjöl. Det har jag hett här i. Här ser ni, det var helt vanligt vetemjöl. Och sedan är det 1 dl mjölk. Och då tänkte jag så här, att jag ska ta det här ett ägg som jag har rört ut med en gaffel och hälla ner i mjölken. Ser ni här hur jag gör? Då häller jag ner det så här i mjölken. Och så rör vi ut det så att hela den här vätskan är ju som en, ja, det blir som en vätska tillsammans. Jag tror att det är lättare att få ut vetemjölet då. Och sedan så är det ju då 2,5 dl vetemjöl och 1 tesked salt. Saltet har jag här. Och man kan ju vara utan salt i klimp, men det är ju gott. Och det är ju så här att nu består alltså buljongen och allting på den här köttsoppan som jag gjort några dagar tidigare, den är ju liksom salt och så. Men nu tillsätter jag ett salt. Så nu häller jag salt det här i. Och den här gör inget, den här har ju varit blöt, men det gör ju ingenting. Vi gör sådär bara. Så. Värsta fall så går det att diska av den. Nu såg ni att jag rörde ner den här 1 tesked salt i det här. Så ska vi slå på det här blöta. Och då står det i recept att man kan ha socker också, 1/2 tesked. Men vi ska utesluta socker i sånt här, för det behövs inte. Jag vill inte ha det. Då har jag ju skrivit i receptet också. Sen är det ju upp till var och en man gör då. Man behöver ju inte ha det om man inte vill. Jag gissar att det är för att det ska bryta av lite grann mot en soppa, för den är ju oftast kall. Nej, salt. Men då tänkte jag så här att idag så har jag gjort en liten fuling. När jag filmade här nu, då har jag silat av buljongen, eller silat av köttbitarna och grönsakerna från buljongen. Så den buljongen som är här nu, och jag har startat plattan så det här kokar. Det måste ju koka. Ni hör hur det sjuder. Men det måste ju som koka, för att annars blir det ju som, går ju inte släppt ner dem. För att då stannar ju bara klimpen i botten. Så det vi ska göra nu, det här har kokat upp så det här är varmt. Sen när jag har kokat den här klimpen, då ska jag bara ner med köttet och grönsakerna igen. Nu häller vi det här i. Så. Ser ni hur jag gör? Så. Och så sedan så rör vi ut det här lite snyggt och fint utan att man har hälften av vetemjölet på diskbänken. För då sen ska man ta en sked och klicka ner, ta av den här degen, det blir som en tjocken smet. Då ska man ta den här smetdegen, ja smet kanske man säger, och klicka ner i den kokande buljongen.
Om ni vill göra klimp, men ni kanske har en soppa färdig och ni tänker att nej, men jag vill inte släppa ner den i soppan. Det går ju också, men varför jag visar idag med bara buljong, det var bara för att jag tyckte det blev så fullt i grytan när jag skulle i med klimpen och så var grönsakerna i. Jag ville att de skulle få koka för sig. Men ni som gör det här och gör en soppa, oavsett om ni gör en köttsoppa eller grönsakssoppa eller vad ni gör, då släpper ni ner den här smeten i tillsammans i grönsakerna och det. Det är bara jag som har gjort så här nu för att visa. Men det går om man vill. Men jag har kokat upp lite mera buljong också än vad som var kvar i skålen jag hade. Nu får ni väl leva med att det låter lite grann från spisen. Så här, ser ni? Då blir det som en tjocken smet. Och då ser ni när ni gör så här. Det är ingen tävling i snygga klimpar. Utan, och det är ingen tävling i snygga klimpar och ingen tävling i någon mat. Utan huvudsaken är att den här tjocka smeten då går att klicka ner. Nu ska jag ta bort vispen. De kokar upp ganska snabbt. Ingen tung mat. Så. Nu tar vi den här som vi hade. Och så vevar vi runt lite grann i skålen här. Men som sagt, hur många klimpar det blir, det beror ju på hur stora man gör dem då. Men jag tänkte jag ska ta, när jag släppt ner dem, då tänker jag då tar jag så här någonting. Man kan ju försöka så att det inte hänger så mycket ner under dem. Men jag tror att jag ska kunna koka alla de här klimparna i samma. Man gör ju oftast det, man släpper ner allting i en gryta. Nu tog jag en mindre gryta. Jag tror inte, ni kan inte se när det kokar ändå, men. Så, nu lägger vi undan den där. Det här var ju alltihop. Det var alltså ett ägg, 1 dl mjölk, 2,5 dl vetemjöl, 1 tsk salt och eventuellt 1/2 tsk socker. Nu har jag gjort den här smeten. Och jag har börjat på att lägga ner i grytan. Och då har jag tagit en ren sked till min hjälp, därför att man vill ju inte vara och jag kan ju inte vara peta med den här som har smet på sig, som har klimpsmeten. Och ja, man kan ju om man vill ta den här storleken. Alltså storleken på hur stor ni vill ha dem, det är ju upp till var och en. Det finns ingen regel som säger att de ska vara stora eller små eller. De kan fastna lite grann i botten om man har för lite buljong. Men det är ingen fara. Nu tar jag upp den här, ser ni hur den ser ut? Jag ska ta upp alla som har flytit upp, för när de här blev jättestor, så den här får vi dela på. Så. När de har kommit upp till ytan, då är de färdiga. Jag ska ta upp så ni får se. Nu gör jag så här att jag tar upp de här och kokar klart. Och sedan så släpper jag tillbaka dem igen när alla är färdiga. Jag ska, såg ni, nu ska jag visa er. Nu var jag lite okoncentrerad här. Ser ni här vilka, ja, olika modeller med jättegott. Då blir så här. Och ni kanske får snyggare klimpar, inte vet jag, men. Så sen när de här är färdiga, då ska jag släppa tillbaka de här tillsammans. Ser ni? Jag klickar ner dem bara. Ni kan ju se till att ni har mer buljong än mig. Jag hade kanske lite buljong då. Så. Gör det så där. Och så får de här att koka på här. Men ni kan ha mer buljong än mig. Ni kanske kan ha, ja. Jag ska hämta ett par pannlampor här ska ni få se. Så. Nu ska jag bara tvärlyfta upp så ni får se. Ser ni här att de ligger i? Jag skulle kanske haft lite mer buljong, men det här går bra, det är ingen fara. Och när alla de här är färdiga då, som sagt, så ska jag koka ihop och göra soppan på det här. Så då ska grönsakerna och det ner i det här sedan. Men nu kokar jag dem för sig. Jag vet ibland när jag har gjort klimp i storkök och så, då har man kokat dem för sig i buljong. I en gryta och så kokar man soppan och det i en annan gryta. Sedan när man nös upp för att skicka som utskick, förut gjorde man så i alla fall. När man då skulle skicka som utskick då tog man 50-50 ungefär av grejerna när de skulle vara i samma gryta. Då blev det som en bra soppa. Så kan man nösa upp om man vill. Men det är ju när man tillagar i storkök. Nu tar vi upp den här. Så, ser ni när jag lyfter upp? Ibland så kan de fastna i varann, men jag hade så liten gryta nu så att då blir det så här. Så, lyft ni bara upp de här, då är de färdiga. De här är ju så goda att äta som de är, ja. Men, nu ska vi stänga plattan för jag ska inte göra den här soppan riktigt än. Men jag ska ju behålla buljongen, så ni häver locket på, styr undan den bara. Nu ska du få se återigen hur de ser ut.
Jag drar inte recept en gång till, för det är ju inte nödvändigt. Så här ser de ut. Har ni sett så fina? Ser ni vad fina de är? Och jag tycker de är lite småskärmiga trots att de är... ja, det är ju som lite rolig modell. Men... det här var alltså från min mammas gamla hushållsskolebok. Jag hoppas att du blir glad att jag visade dig det här receptet. Och alla ni andra också som vill, kanske ville men inte har sagt någonting. Att ni ville. Det var en enkel liten video på klimp. Superenkelt att göra, kan inte misslyckas. Men ni kan ha mer buljong än vad jag hade. Därför att då kom de liksom högre upp när ni släppte ner dem ifrån botten. Om man säger. Men ni förstår vad jag menar. Men nu var det här jag hade. Jag hade ändå ökat på lite grann. Men. Annars blev det inget fel på dem. De fastnar inte så ni inte får bort dem ifrån botten heller. Så det händer, det gör ingenting. Men nu får ni testa det här och se vad ni tycker om det här. Jag tror att ni kommer gilla det här. Och ja, då får vi se vad jag visar nästa gång. Det här var en liten snuttvideo, men dock en video från Sapmaja. Tack för att ni har tittat på mig idag. Och ni som är inne och tittar och inte prenumerera, tryck på prenumerationsknappen. Jag laddar upp varje torsdag och på tisdagar om det är något speciellt. Och när jag kommer upp i 900, 800, 700 så, då har ni fått en extra video på tisdagarna. Nu här fick ni en faktiskt på lördag. Men det var det om detta. Då ses vi snart igen. Hej då!